Simon! Du vänder inte mig ryggen! Ta och skärp dig! Skärp dig, källsatan! Vad var det Simon gjorde här? Han tränade flyktingarna. Mördare! Kolla du mig! Är du Bramma? Nej, jag är polis. Jag är också polis. Är du det? Jag hittar saker som tjuven har tappat. Här. Det är som ett pussel. Och till slut så ser vi hela bilden.